Idag ska vi skapa en massiv basfeature och öva på kommandot rotation. Vi startar en ny part. Sådär. Sen ska vi hitta ett skissblad. Väljer front, markerar och väljer sketch. Planet vänder upp sig mot oss. Ja, normal 2. Så. Nu vart det fel, tror jag. Normal 2, ska vi ta. Så, där. Sen ska vi hitta Origo och starta där. Vi ska skissa på en profil, en 2D-profil. Och börjar med att dra ut en vertikal linje som kommer för 90. Sen ska vi ha en horisontell. Den vertikala, den ska vara 220. Nu ser du alltså tänds bakom den blå kvadraten där en orange sikte med närheten som drar vi upp. Nu når vi inte ända upp. Vi drar en bit. Så. Och sen motsätta så vi får den som satte där rätt. Avsluta linjekommandot. Gå på Smart Dimension. Den där, den ska vara 90. Inga problem. 90 och Enter. Den vertikala, den ska däremot vara 220. Så. Och sen kan vi välja Zoom to Fit. Så där, nu har vi storleken rätt. Nu ska vi fortsätta. Och om vi tänker till lite grann med den här profilen. Det är den ni hittar på sidan 15 i PowerPointen. Vi väljer linjekommandot. Och vill ha änden på den andra linjen tänd. Och sen drar vi ut den där. Den ska vara 20. Sen vi har en båge. Vi väljer en tangent arc. I det här fallet då blir den, för vi ska fortsätta då liksom på den här linjen. Då blir det rätt tangent arc från den. Och här gäller det att se till att vi kommer vertikalt ner. Från en linje rätt ner. Den här ska ha en radie på 10. Sätter ungefär 10 där. Nästa linje ska ha en rak linje. Den fortsätter. Den där börjar. Ner. 40 ska den vara. Så. Och sen går vi upp och väljer. Ha en ark igen. Den här ska ha en diameter, eller en radie på 20, diameter på 40. Och den här blir, vi får tänka till lite grann här. Det är antingen tangent arc eller 3-point arc. Tangent arc faktiskt blir lättast här, även om inte helt rätt. Den ska. Nej. Så den blir inte bra. Jag bryter och tar istället trepunktscirkeln där. Börja där. Ska vi gå ut? Den här radien ska vara 20. Så radien 20, då är ju diametern 40. Så vi sätter den ungefär 40 från där. Och sen se till att den blir helt rund.
Där. Så, då har vi tre punkter. Nu kommer en linje som inte har någon exakt mått. Så går ner en liten bit. Så. Sen ska vi ha en... Det här får bli en tangent arc. Den ska bli en fortsättning på den. Gå ner och ha en rad på 60. Så. Nästa, den ska gå dit. Och den ska ha radie på 12,5. Så det här kommer vi få justera lite grann. Men det kommer förhoppningsvis bli rätt när vi har satt in måtten. Vi avvaktar den här, tycker jag. Vi avbryter den. Escape. Så. Och istället går vi till Smart Dimension och går in. Tar om att den där radien, den ska vara 10. Avståndet mellan den. Den, den ska vara 20. Den längden ska vara 40. Raden på den ska vara 20. Raden på den där. 60. Och sen... Där den kommer att bli... Jag tror den här den varit lite för kort egentligen, men vi ska se. Vi sätter dit en tangent arc. Här. Till den. Och sen ska vi motsätta den. Vi ska ha en 12,5. Det ser inte riktigt ut som det ska än. Vi har ett mått kvar och det måttet från botten här upp till centrum av den. Det ska vara 80. Det gick den inte med på grund av... Ja, så kan det bli. Tror vi tar helt enkelt och... ta bort smarta människor och ta bort det här måttet. Ta bort den också. Och sen så vi ser om vi kan ta upp den där lite grann. Så. Vi försöker sätta dit den igen så att den där blir lite bättre. Där, den ser bättre ut. Nu tar vi Smart Dimension. Där skulle jag ha 12,5. Nu börjar det se mycket bättre ut. Och då tror jag vi kan sätta in måttet där till centrum. Där ska vara 80. Så. Det är fortfarande inte rätt. Vi ser här, missar vi, där ska inte se ut så där. Den ska gå i linje, den ska vara 20, även där. Det ska egentligen inte behövas, men vi sätter in ett mått där, 20, så. Tittar man då så är den fullt definierad. Fully defined. Och
Avsluta den sketchen. Sådär. Nu har vi en fin 2D-profil här. Och för att få vår figur rätt nu så till att den sketchen är markerad. Vi väljer Revolve Base. Sådär. En grej som jag har glömt egentligen det är att sätta ut en axel som den ska rotera runt. Men det gör ingenting för det går i det här fallet bra att den roterar runt den där linjen. Då har vi förhandsgranskning. Vi ser att det ser bra ut. Den roterar 360 grader. Om man minskar den så ser ni då kan man få en som är öppen. 270 grader. Där är en fjärdedel borta där. Men den ska vara 360. Så. Jag är nöjd. Klickar på den gröna bocken. Och vips. Så här början till en sån här ljusstake. Och vi skruvar vidare på den lite senare. Jag pausar just här för tillfället. Okej, vi ska bara avsluta den här. Vi väljer utseende som vi vill ha den. Vilken variant? Profil. Och sen tar vi spararen. Spara den som rotation. Blir en part. Lägg den så ni vet var ni har den. Och sen när ni har sparat den så lägger ni den i er portfolio på Skosoft. Så, det var den första delen idag. Fortsätter strax. Så, nu stänger vi ner den här och öppnar en ny part. Och nu ska vi göra en basfeature till att börja med. Vi väljer ett plan. Topp. Startar en skiss på den. Sådär. Nu ska vi göra en sketch. Så. Avsluta när vi tar topp. Sketch. Så. Nu hamnar vi rätt. Vi väljer att göra en rektangel. En center rectangle utgår från mitten som är 50 bred och 100 eller 100 bred och 50 hög. Så väljer och motsätter med smart dimension 100, bekräftar det 50, så bekräftar det. Och sen så ska vi göra en upphöjningsfeature av den här. Add features. Extruded boss. Det blir extruded base. Och jag kan dra upp den här. Så mycket man vill ha. Man kan också skriva in här. 50. Så. Och sen bekräftar vi den. På det där sättet och zoomar in så man ser den bra. Nu ska vi se, vi har i PowerPointen här ser man hur den ska se ut. Vi höjde den här och så. Sen går vi tillbaka, jag håller på med en inspelning.
ska vi göra avrundningsfeature på den här. Så på fill it. Och gå runt på de olika kanterna. Sådär. Det här. Runt på dem. Så vi fortsätter och får den att se ut på det här sättet. Men jag tror att den här tiden ser bra ut. Det blir helt perfekt. Nu bara bekräftar den där radien på det här sättet. Sen beroende på hur man ska göra. Så. Christer, kan du bara stänga dörren nu snäll? Vi ska göra en urgröpningsfeature. Där använder vi shell. Markerar var den här urgröpningen ska vara. Där. Och sen anger vi tjockleken. Vi kan ta show preview här så kommer vi se. Att vi tar 5. Skriver vi där. Hur tjockt den kommer bli. Kan man minska ytterligare. 2. Jag tror att vi kommer att få rätt bra. Men vi kan titta här. Den ska nog vara något tjockare. Det är inte angett någonstans hur mycket. Ska vi... Ja, det där var det. 3 får bli bra. Då tar vi okej. Bekräftat. Och nu ser vi. Nu har vi ett litet kard på det här sättet. Om vi kollar på måtten här. Så ska vi ha 12 som går igenom. Rakt igenom. På det här sättet. Som är 10 millimeter. 40 upp och 25 från sidan. Så vi går dit, väljer vilken sida vi ska se på. Ta ett mellanslag och normal tool på det sättet. Och sen lägger vi dit en cirkel. Vi ser att vi får en mitt i där. Drar ut så blir det ungefär. Diametern skulle vara 10 med radien 5. Så. Vi ska ta dem mer exakt. Att det ska vara 10. Diametern. Det ska vara 30. Upp där. Och den ska nu vara 25 till kanten där. Det ser vi, det är den. Men det där kommer in med en dubbmotsättning. Den sättningen ska vara mitt, men det, ja, han protesterar inte. Så då har vi de tre måtten som vi ser här. 10, 40 ska det vara. Sen 25, okej. Okay. Det är inga problem. Bekräftad dimension. Dubbelklicka på 30 och skriver in 40 istället. Då får vi den perfekt. Nu snabbast där vi går direkt till features. Ta en extruded cut. Får vi hålet en bit in där. Som du flyttar. Men den ska ju rätt igenom. Det kan vi lika gärna göra. En through all. Välja through all här. Så kommer man gå rätt igenom allt material som vi har. Även om det är mellanrum som vi ser på det här sättet. Så bekräftar vi där. Nu kommer den där. Den går rätt igenom hela brillan.
Ja. Och den ser ut som den ska göra på förlagen. Måtten verkar. Jag håller på att ställa in. Så om vi inte blir störda allt för mycket mer här så ska vi se hur den där ser lite konstigt ut i perspektiv. Den ligger shaded. Så, väljer. Den där, isometrik. Jo, så. Snyggt, prydligt. Sparande. Som. Gröpnings. Feature. Gruppnings feature på det där sättet. Och se till att barnen vill veta vad det ska vara. Och sen kan vi avsluta hela. Och ni ser till att spara här i Skolsoft, det är portfolio.